Ja, vi har sån tur att vi kan prata svenska och norska med varann. Det är så. Ja, nu har vi mycket att hinna ikapp. De har pratat om Norden och Skandinavien och nu ska vi tillfoga den isländska biten. Ja, försök i alla fall. Ja, på en halvtimme. Ja. Jag har en känsla av, eller jag vet att Island har den största bokförsäljningen per capita. Den största antalet titlar, utgivna titlar per capita i världen. Jag vet eftersom jag läser isländska att andelen, de har också den högsta andelen geniala författare i världen. Och de får, ni får läsa en del av dem, men verkligen inte alla. Däremot har jag en känsla av att litteraturkritiken inte är i världsklass. Eller vad säger ni från era respektive positioner? Du som utgivare av den respekterade tidskriften Timarit som har kommit ut sedan 30-talet. Och du som webbredaktör för uppstickaren Stara Fuckel som hör till den upproriska generationen som kom efter millennieskiftet. Jag säger till er att litteraturkritiken på Island är inte lika bra som den isländska litteraturen. Nej, jag håller faktiskt helt med. Jag tycker det var väldigt intressant att du lyfte fram det här strax när vi började diskutera alla tre innan konferensen. Att litteratur har en väldigt liksom, respekterad roll på Island och traditionsenligt liksom, att det är viktigt med böcker och viktigt att köpa böcker och diskutera böcker. Men professionell litteraturkritik har kanske kommit lite vid sidan av. Och speciellt nu de senare åren liksom, när de har haft mindre och mindre plats i dagstidningarna. Mm. Så är det ju svårt att hitta nya forum där litteraturkritiken och liksom lite grundlig kritik som inte bara är några meningar och stjärnor liksom någonstans i en spalt. Så att ge den plats och utrymme och skapa diskussion. Ja, och det är plats, det är utrymmet som saknas och därmed också kompetensen. Ja. Ja. Kan du berätta lite om vad Stara Fuckel står för? Ja. Det är precis det jag hade lyst till att säga. Alltså Stara Fuckel på en måte startade som ett svar Hallå. Ett, två, tre. Som Stara Fuckel startade som ett svar på situationen i kulturdebatt eller litteraturkritik i Island, på Island. Och det är nämligen att pröva och kanske täcka den del av materialet och kulturaktivitet som inte blir täckt i de vanliga tidskrifter eller aviserna. Och så kanske skapa ett sted där man kan uttala sig fritt utan någon regler. Det kan vara helt galna artiklar. Ja. Så lite sån anarkistisk och lite censurerat och för exempel och skriva om alla de många diktsamlingar som utges vart år på Island som inte får omtale. Och men det har också sina utfordringar för det är fullständigt frivilligt arbete och kan vara vanskelig att få folk... Betalar ni någonting till skribenterna? Nej, allt är gjort helt gratis. Ja. Så det är verkligen fascinerande som vi diskuterade för att den stadig existerar efter 5 år. Ja. Alltså, vi har någon utfordringar nu för tiden, men jag hoppas att den här det mötet inspirerar oss och få några nya strategier. Vad finns det mer i kulturtidskriftsväg på Island? Det finns ingen konsttidskrift som är väl? Nej, inte som det står nu. Vi skulle gärna vilja handla lite mer om konst och andra saker än bara litteratur i TMM. Men det blir mest litteraturen som får plats. För att konsten och musiken är ju så levande på Island också. Men... Ja. Det har vi skrivit om. Så vi har prövat alltså på Stara Fuckel, icke utelukkande att fokusera på skönlitteratur som får mer plats i
Islands debatt. Alltså mm. visst man ska sammanligna. Så det är också något vi jobbar med. Jo, teaterkritik har vi också haft lite på nätet och försöka ta in den. Men det TMM gör kanske som... Vi är väldigt glada för att det kommer initiativ som Stära Fuckl och många andra liksom små nätsidor och lite mindre så här, nästan signaktiga tidskrifter som tar sig an de här mindre av poesin och det som inte syns i den stora debatten eller dagstidningen eller när det bara talas om skönlitterära titlar eller romaner egentligen. Liksom. Ja, jag tycker ju för sig att isländska radion gör ett ganska bra jobb när man ska bevaka, när man utifrån ska följa med vad som händer. Absolut, de står sin plikt. Ja, det, men det finns ett exempel på den här bristen på uppmärksamhet är ju en artikel som Gerður Kristný, poeten, skrev i näst senaste numret av Klassekampens bokmagasinet, där hon tar exempel på några diktsamlingar som kom i våras. Och då, det hör till saken att det är väldigt få böcker som kommer ut på våren eftersom alla böcker ska bli tänkta som julklappar. Det är böcker som julgåva som håller uppe den isländska förlagsbranschen. Och vi ska också nämna att en nyutkommen roman på Island kostar ungefär 7000 isländska. Det är nästan 500 svenska. Gerður går igenom några böcker och deras ouppmärksamheten kring dem. Bland annat den här underbara boken som har Sverigekoppling. Sigurdin Bjartne Gisladottir har skrivit dikter utifrån planscher på ett museum i Stockholm, medicinska planscher. Och vad händer när en bok, det kommer ut en jättebra bok och den nästan har Stära Fuckl skrivit om Sigurdin? Ja, den har vi haft. Det som kan ske hos Stära Fuckl är att vi sänder ut böcker och den blir sänd till en anmälare, men att vi aldrig får texten. Ja. Det är inte för att man inte har lust till att skriva om boken, men det kan vara för att folk har något annat att göra. och det kan vara väldigt vanskeligt, och nu snackar jag bara om problem, men att få texten på det rätta tidspunkt. Det kan också ske att lång tid har gått innan man får möjlighet att diskutera en bok som kanske är utkommit för länge sedan. Men jag syns det är bättre än att inte göra det. Så det kan också vara väldigt problematiskt för man får möjlighet att få den ena exemplar sent från forskjelliga förlag till anmälare, så man kan inte be om ett annat för den första anmälaren inte allmänt boken. Så det är en rent praktisk problematik som vi möter någon gång. Kan man inte betala så kan man heller inte kräva att det ska komma en snabb leverans. Ja. Men du kan betala dina skribenter? Jo, som tur är så kan vi betala ett litet arvode. Det är inte mycket, men lite i alla fall för våra skribenter. Men vårt problem är kanske att vi kommer ut i tryck 4 gånger per år. Och vi kanske bara har plats för 4-5 recensioner och vill ha dem liksom grundliga och ganska långa. Så att om vi ska täcka... Vi skriver ju bara om det som kommer ut på Island. Och försöka täcka både romaner och lite facklitteratur och poesi, så blir det tyvärr väldigt lite utrymme för poesin när det kommer ut så mycket. Liksom. Men det är väldigt strångt att den här ambitionen att det ska vara välskrivna, genomtänkta texter, nästan essäer om varje bok. Istället, alternativet skulle ju vara att snuttifiera och skriva några rader om varje bok. Ja, precis. Vi känner att vi inte riktigt vill gå den vägen. Mm. Men istället har vi ibland beställt längre artiklar från litteraturvetare där de går över hela bokåret eller så, och kan gå igenom lite kortfattat om varje, eller fler titlar i alla fall. Men det här urvalet måste vara svårt. Ja, verkligen. Man med sorg i hjärta säger nej, den här kan vi inte. Ja, absolut. Kan vi inte skriva? Men liksom du, din tidskrift finansieras av det stora förlaget Forlaid. Det är därför vi kan betala våra skribenter. Men den grundades ursprungligen av Mauno Menning,
som var en uppstod ur de radikala författarnas sammanslutning på 30-talet, de röda pennorna. Sen långt innan den stora krisen så hamnade Mauro Manning i kris och blev uppköpt av ett litet uppstickarförlag som plötsligt var det stora förlaget på Island. Och sen kommer det små nya halvstora förlag som utmanar de stora. Men det mest spännande på Island är ju ändå det som du har håller på att forska i, nämligen småförlagen på Island. Ja, såklart. Och det är verkligen igen ett svar på situationen på bokmarknaden idag. Så vi ser, och det är ju såklart inte bara i Island, men det är kanske intressant för dig att få veta att det också finns spännande småförlag i Island, och de poppar hela tiden upp. För exempel tre nya småförlag dyker upp sista vår. Och jag har inte varit i Island de sista tid. Jag har varit bosatt i Köpenhamn. Så det är liksom, det är nästan svårt att följa med. Mm. För plötsligt så manglar jag måste resa till Island och köpa de nya böcker. Och det är helt fantastiskt när man har sånt ett problem. Att på någon uker så kommer det tre väldigt spännande förlag som kommer till att göra något som allerede har gjort en del. Uno Utgavehus, Trauerhändur och vad var det? Skrida. Det är namn på de tre. Och i den sammanhang är det också fantastiskt att se att både folk som skriver kommer samman och liksom tar sitt eget initiativ. Väldigt mycket gör det själv princip som länge har varit väldigt sån stark i Island. För exempel vi har Svika Skald och det är ju en grupp diktare. Sex kvinnor som skriver samman och utger samman, och de organiserar sig också, de skapar alltså rum alltså för sin poesi och för sig själv och inte bara det, men de små förlag och de grupperingar, de på en måte någon gånger också har sina egna nätstäder där de omtalar litteratur som du har nämnt. Vi har flera och flera sån självständiga plattformar där man skriver om litteratur hvis man inte får den omtalet i offentligheten. Så att det finns en diskurs kring småförlagen. Ja, det gör det. Vi har också på Starfull prövd att följa någon av dem. Och där har vi också en rubrik kan man säga. Vi utgör på nätet och så har vi enkelte dagar där vi utger litteratur, alltså ett dikt eller en kort historie. Och där har vi prövd att följa med det som sker nätet i poesi hos de mindre utgivare. Så man kan också få möjlighet och en smakspröve av det som kommer. Det som är fantastiskt med de här småförlagen, förutom bredden och livaktigheten, det är ju att böckerna är väldigt väl redigerade och fint formgivna. Och därför kan kosta ganska mycket. De kan också kosta ganska mycket att köpa för att de är värda. Och principen är att en rutinerad redaktör eller författare är redaktör för boken, och så att det är färdiga grejer, kanske tunna men färdiga. Akkurat som Medgun Guljov och Partus förlag som har haft de stora författare som redaktörer på det. De var ju väldigt ambitiösa redan från början med det här och få liksom rutinerade författare och poeter att komma in och hjälpa till i redaktionsarbetet redan. Och det började som en plattform för folk att ge ut kanske sin första diktsamling som aldrig annars skulle liksom kunna komma in i de stora förlagen. Men det var... De har ju tyvärr slutat nu, men de hade väldigt bra... Ja, men det, sånt här har väl kort livstid och så kommer det nya grejer. Men det går för dem med den serie av nya alltså debutanter som utger diktsamlingar. Det som är bra är att 33 diktsamlingar som kom ut mellan 2012 och 2018. Så har det kommit en antologi av de böcker, en samling, ett utvalg.
Men alltså god nyhet är att förlaget har blivit större och lite mer etablerat, kan man säga. Eller om det har blivit ett viktigt förlag. Ja, Martus Press som på en måte följer att nu är det tid på för något annat. Mm. Och också att bara det att man ser att de som fick publicera sig med färdiga böcker i unga år väldigt snabbt kommer med nya böcker och bli författare. Det är så viktigt, den här mikroutgivningen, därför att den är så välgjord, det är ett viktigt steg för att odla fram nya författare. Mm. Absolut, vi har flera nya författare som startade som allerede är etablerat, sedan de är väldigt, väldigt nya och unga. Och väldigt fort blir de etablerade. Väldigt fort blir det är det som är positivt med den isländska scenen, att man har själv som små förlag eller som små utgivare, man har möjlighet att bli sett och bli läst, för det är så litet samfund, så själv alltså undergrundsscenen kan vara väldigt synlig, tänker jag. Men förr i världen blev en lyrikdebutant recenserad i många dagstidningar, i en uppsjö av kulturtidskrifter. Mm. Och nu möts de av tystnad, förutom inom sin egen community. För att de här webbaserade grejerna, det blir väl ganska internt. Jo, jag tror ofta att det är risken med dem. Att det är väldigt mycket webbaserade nya plattformar som poppar upp. Men de kanske inte håller så länge och inte når så långt ut för sin lilla litterära krets. Så. Och jag tänker också liksom på sociala medier. Där har ju poesi lyfts fram ganska mycket de senaste åren i vissa kretsar. Men man undrar ibland om det liksom kanske inte är så synligt för de flesta islänningar. Men jag tänker att det kanske också är en tendens i samtiden, inte bara i Island, alltså medieskifte och lite annorlunda medieekologi som gör det sånt att man har liksom, det är liksom inte den vanliga hierarki längre. Det är liksom, man har liksom flera, det är liksom det hela blir lite på samma nivå, men olika grupperingar. Man fragmenterar, ja, nettopp. Mm. Som också är så mycket nödvändigtvis negativt. Jag vet inte, det kan man diskutera, men det är bara sånt som det är. Det är en sån kontrast mot den litterära kritikens tradition på Island, därför att litteraturkritik var länge en väldigt allvarlig sak, och det kunde leda till fiendskap. Det var politiskt väldigt laddat. Och det fanns också en del av litterär hygien i den isländska kritiken, att man måste tala om vad som inte är bra. Jag har snöat in på en kritiker som heter Olafur Jonsson, som tyvärr dog tidigt, men han hade principen att eftersom vi är ett så litet språk så måste kritikerna vara jättestränga och inte hylla och skriva upp allting, utan tvärtom bara slå ner på allt som är dåligt för att språket ska utvecklas. Och han var mycket hatad. Jag tror att många litteraturkritiker blev väldigt hatade på Island. Jo, just därför att det var så laddat. Ja, det var så polariserat och väldigt också mycket över de här vänster-höger-klyftan liksom, som kulturdebatten gick. Fast det förminskade ju kanske där på slutet på 1900-talet, men då var det istället de här synpunkterna som började komma in, och liksom dagstidningarna blev lite mer, det skulle vara mer underhållande kanske. Ja. Och då började litteraturen organisera sig själv istället. Men det är också kanske intressant, det som det blev förr, var det lite mer som polariserat och lite mer sån lite mer ill i debatten, men som om det är liksom, jag vet inte, som om det hade en liten monitorisering av saker. Mm. Så för nyligen, vi har diskuterat det för samman, att
tillfälle med en artikel som utkom för inte så länge sedan. Jag tänker på Haldor, som han kallar sig, en kinesisk litteraturforskare, som har skrivit en artikel om Öyder Avas bok. Som är den som vann Nordiska rådets pris. Nettopp, ja. Som kanske sätter den i ett annat lys, som liksom, liksom outsider skick på en isländsk bok som inte är kanske så vanlig i isländsk litteraturkritik. Och den liksom rörte lite på saker, för den framställde boken på en annan måte än man är van till att läsa om. För man plejer ju att rosa hennes litteratur. Det är en väldigt ambitiös bok som börjar i en postkolonial kritik av att den här boken utspelas i ett vagt krigshärjat land. Ja. Men sen är ganska kritisk mot hela Öyder Avas estetik och mot, nästan mot den moderna romankonsten. Men det har blivit mycket bråk om gränden på Island, eller? Den väckte i alla fall väldigt mycket uppståndelse. Det kommer att se ut i vårt tredje nummer av TMM nu i september. Och en väldigt intressant text i ett isländskt litteratursammanhang. Den är ovanlig och väckte uppståndelse på grund av det. För att han tar ut svängarna och är väldigt kritisk mot en författare som nästan enbart hade varit hyllad. Den är också väldigt personlig, så han utgår från sitt eget utanförskap. Absolut. Ja. Och tar också in de här lite litteraturkritiska och kanske lite akademiska synpunkterna som man inte så mycket ser i kritiken längre. Att han tar det postkoloniala perspektivet och talar om att Island lider av postkolonial ångest. Att vi alltid ska försöka liksom upphäva oss själva och att vi inte är som de andra liksom koloniala staterna som vi själva var för väldigt kort tid sedan. Liksom. Men det var många som gillade det, men det liksom, han skakade också om ganska många, tror jag. Men jag tror att det var en publicering som kommer att bli klassisk. Jag håller inte med så mycket om mycket i hans resonemang, men den är verkligen kraftfull, och som du säger, den visar nya vägar för litteraturkritiken. Och ni säger att det akademiska inflytandet på litteratur och konstkritik på Island är inte så stort. Vi försöker lite framhålla det hos oss och liksom leta till akademiker som recensenter. Men på dagstidningarna så har det ju blivit någon liksom extra uppgift hos kanske bara någon ny vikarie på kultursidorna. Liksom, om de har tid jämfört med liksom, jämte det andra de skriver på. Så att det blir ofta liksom, om du är intresserad av att skriva recensioner så kanske du kan få liksom, några extra exemplar. Men jag tror ofta att de får... Ja, det är svårt inne på kultursidorna, tror jag. Men det är nettopp därför jag har en förnämmelse av att isländsk litteratur får lite sån vad ska man säga, lite beskyttet litteraturkritik mässigt. För det på isländsk, visst, man skriver om en bok, så det är lite vad ska man säga, det sker inte så mycket. Det är inte så många som stör i ting som för exempel Haldor gjorde med sin artikel. Alltså på Island. Det är nog nytt att det finns någon stämmer som kanske inte upprinnelig är isländska. Som också det att jag är redaktör som inte upprinnelig kommer från Island. På Starafolk. Det är nog helt nytt. Jag tror det aldrig har sett förr i isländsk historia. Men jag syns det är så intressant, för i utlandet så upplever jag att isländsk litteratur är exotiserat. Alltså exotiserat. Så det är liksom som den aldrig får riktigt, alltså nu överdriver jag såväl när jag ser det, men att den aldrig riktigt får en sån akademisk blick eller kritisk blick. För den har så sär position både hemma i Island och i utlandet. Jag vet inte om det är helt att den blir bortklemad. Jag håller absolut med. Jag tror det är ett problem som är väldigt viktigt att lyfta fram nu och börja diskutera. Och det är därför vi organiserar oss nu och prövar att liksom,
Ja, och det var väl just den här ryggdunkandet och välviljan som Oliver Jonsson var ute efter. Men då av estetiska skäl. Och så att det känns som att det skulle kunna finnas ett bredare litterärt samtal, eftersom det finns så många böcker och konstyttringar överhuvudtaget och prata om på Island. Men det måste ju vara väldigt svårt att rekrytera när det är så ont om plats och så ont om pengar. Som anknytning för att anknyta till resten av konferensen, så finns det inget kulturtidskriftsstöd på Island. Det enda statliga stöd som går till kulturen är dels bidrag till förlagen för utgivning och översättning, så att pengarna går till förlagen, plus konstnärsstipendier som man ansöker om ett antal månader varje år och får ett antal månader varje år. Så att kanske kanske den idén med kulturtidskriftsstöd skulle kunna skapa en kritisk generation på Island också. Det får man hoppa på. Absolut, man blir väldigt avundsjuk att höra om alla stöden som är möjliga. Så det skulle nog kunna göra en hel del. Ska vi sluta så? Tack.